Det går åt andra hållet. Jakob Josefsson kommer för Djurgården. Täckande Simon Hjalmarssons famn en kort stund. Nästa från distans kommer från Pettersson. Och Jakob Josefsson. Och nu sticker ett par trumhinnor in i arenan, ska jag säga. Djurgården i fatt på 17-0. Domarna ska kika på det där. Någonstans tar det på någonting. En vaden, skridsk och någonting. Då ändrar riktningen och ställer Johan Gustafsson helt. Domarna har tittat färdigt. Lars mål. Och här kommer beskedet om det är 2-2 eller inte. Beslutet på isen kvarstår. Ej sparkar mål.